Hallå. Vi försöker bolla, du och jag. Vi försöker hjälpas åt med personlig utveckling. Med någonting som skapar mening i livet. Så som jag ser det i alla fall. Du hjälper mig. Ibland hjälper jag dig, kan jag tro. Ibland finns det en del som säger då också att ja, tack, det har nog gjort någonting för mig. Men du hjälper framförallt mig. Det finns fyra lägen. Det finns fyra förutsättningar som ska till för att en människa gör stora förändringar, tydliga förändringar i sin personliga utveckling, skulle man kunna säga. Fyra situationer, kan man säga det så? Det krävs fyra olika förutsättningar. Inte nödvändigtvis tillsammans, utan kanske oftast var för sig. Du gör stora steg när du är sårad, när du blir sårad, när du är tillräckligt, när det gör tillräckligt ont så att du måste förändra någon form av uppfattning i ditt liv. Någon form av världsbild, någon form av uppfattning om dig själv. Du kan få en ny världsbild för att det sårar dig så mycket. Den händelse, en situation gör så ont så att från och med det, från och med då, så såg jag på världen på ett annat sätt. Du kan göra ett stort steg i din förändring, i din framsteg, när du blir tillräckligt inspirerad, när du träffar någon eller när du upplever någonting som sätter an en ton i dig, som förändrar en frekvens i dig, som wow, plötsligt där föll poletten ner liksom. Där, den dagen gjorde skillnaden. Du kan ta ett steg, ett stort steg, den dagen, den stunden där du plötsligt lär dig någonting. Där du liksom genom kunskapsgivande eller genom att du läser en bok, genom att du ser någonting och får en kunskap om ditt liv, om saker, om världen och så vidare. När du lär dig tillräckligt så att du har lust att förändras. För att när du är sårad så måste du förändras. När du blir inspirerad så faller du in i förändringen. Men när du får kunskapen så får du lust och kraft till att ta ett steg extra, så att säga. Och du tar ett steg, ett större steg den dagen du är mottaglig. Det här mottagliga kan ju vara då du är sårad, då du är inspirerad eller då du skapar, får någon kunskap. För att det krävs ju också, va? Men mottagligheten, för att du kanske har varit så att egentligen har jag upplevt det här flera gånger, men just den gången så tog det liksom. Det tog. Jag har egentligen sett det här förut. Jag har egentligen förstått någonting av det här förut. Men just då, när det hände upprepade gånger, när det hände för sjunde gången, för 47:e gången, då var jag mottaglig för att förstå det. Mottaglig. För att någonstans måste vi ha en öppenhet som, även om jag ser en situation så, eller upplever en situation, så kanske det studsar lite innan jag, aha! Det är de där aha-upplevelserna som är i minnet av dem, så blir det som milstolpar i ditt liv.
Det är milstolpar. Den dagen jag råkade ut för det där. Den dagen trauma. Den dagen chocken. Den dagen jag blev tillräckligt sårad till det. Den dagen det gjorde tillräckligt ont. Då fick jag en ny världsbild. Eller då jag varit inspirerad. Och bara det sköljde över mig. Så att jag kände att det förändrade. Eller att jag kom på kunskapsmässigt. Aha! Ramla på lätten ner. Men det krävs också att du för situationens skull är mottaglig för det hela. Jag kallar det för dina milstolpar. De händelserna i livet. De situationerna i livet som du sen kommer prata om. Det var en gång då det hände. Sen dess har jag. Och så vidare, va. Så det är liksom några hållpunkter. Det är några, någonting som du hänger upp ditt liv på. Och jag har ju såna, och du har ju såna, och vi har ju såna. Du kommer ihåg den gången. Därefter såg livet annorlunda ut. Ja, så ser jag det. All kärlek till dig.